Och då från den första halvleken så har vi då målet som ju Östersund gjorde. Det enda i matchen skulle det här bli Ronan Mukibi som nickade in ledningsmålet då för Östersund i den första halvleken. Där fick ju inte Stefan Larsson, nummer 14, vänsterbacken i Kalmar som fick hoppa in sent efter det att man fick skada på Victor Agardes på uppvärmningen. Vidgren in då. Samma Goddo som testade här i den andra halvleken med en av Kalmars kanske bästa spelare i den här matchen, Ole Söderberg, som var tät där längst bak. Sen på Antonssons nick här då i andra. Det var väl kanske det sista som Antonsson riktigt gjorde i den här matchen innan det att han fick en känning och fick gå av planen. Jonathan Inge fick det här jättefina läget i andra halvlek. Skottet just över och det där kommer nog Ring att gräma sig lite grann för det var ett riktigt, riktigt fint läge. Mer från Östersund då. Men återigen så var det Ole Söderberg som var mellan. Och spelvändningsläget just efter Per Eriksson när Jamal Blackman var ute och stötte. Och på andra läget då så kom ju faktiskt där skottet till och med i stolpen, Karl Johansson. Och han är så där nära att sätta kvitteringen för Kalmar. Och sen då på slutet när Per Eriksson gjorde den här höga sparken mot